Tja Marcus Nyman, välkommen till Reddit Kaos. Vi drar igång direkt och det första vi kan säga är att vi har inte något intro direkt i början längre. Och anledningen till det är bara för att väldigt många klickar bort direkt i början. Introt helt enkelt förstör att folk inte kollar längre på videon. Så om vi drar in i det direkt så går det snabbare och fler förhoppningsvis kanske blir lite mer hookade på att komma in i grejen och dansa tango och såna här grejer. I alla fall, vi har en ny uppdatering till Partybots och det är inte jättemycket synligt. Det är väldigt mycket behind the scenes som gjort, jag har inte mycket att visa som är synligt, men vi har den här. Den här rutan är lite finare nu och här ska T-botten stå och så står det Welcome to Partybots, I am T-bot, this is a game, have fun. Och obviously ska tutorial-botten då vara bättre än så här. Men så ser den ut just nu. Och det är i alla fall en visuell grej. Men förutom det så har jättemycket saker hänt behind the scenes. Och om ni vill wishlista det här spelet eller önskelista det, det är helt gratis. Och ni behöver bara söka på Partybots på Steam och klicka önskelista på den, så har ni gjort det. Det hjälper oss jättemycket, så vi är jättetacksamma för det. Förutom det kan vi ta och kasta oss rakt in i Reddit. Och vi börjar med den här. Partybots fanart ID, let's go! Högst upp tummar, det ser hur bra ut som helst. Jag älskar den här bilden. Älskar att folk är fanart på Partybots för att det är liksom, det är våran baby just nu. Det är liksom min och Max baby liksom, som att vi hade ett barn tillsammans. Det blir lite weird. I alla fall, tack så mycket ID. Gjorde denna variant av Marcus logga som han hade kunnat använda på en t-shirt. Marcus, om du vill använda den så kan jag säga att bilden är alfa och jag vet att du vill ha i vektorformat. Man kan inte ladda upp vektorformatbilder på Reddit så mailar den till dig. Min mail startar med elias.tv. Jag såg ditt mail faktiskt innan jag såg den här. Och jag tyckte den var ascool redan i mejlet. Den är riktigt jävla cool faktiskt. Det enda jag skulle typ kunna klaga på lite grann, ifall vi nu ska vara sådana, det är att de här strecken på dörten här, de ser ut som någon som har målat ut. Och jag gissar på att du har målat ut dem. Men om de här var lite mer, vad ska man säga, datorgenererade typ, så tror jag det hade matchat bättre med resten av bilden. Samma sak med träet. Att de här squiggly linesen som går här, de är väldigt squiggly. Alltså det ser ut som att du har målat på dem här. Och just här ser det till och med ut som att du har målat från det här hållet, tagit ett nytt tag eller målat åt andra hållet för att matcha ihop med den där. Och det är just de här grejerna. Alltså det är så små grejer, men det är därför jag säger det. Bara för att om du fixar de här grejerna så kommer de bli perfekt. Jag tror du förstår vad jag menar. Och förmodligen vet du exakt hur man gör också, skulle jag gissa på. Men annars tycker jag den här ser skitbra ut. Och jag hade jättegärna tagit upp och faktiskt sälja den här som en t-shirt. Det är en skitbra idé och den ser asbra ut. När man ska äta något men ångra sig i sista millisekund. Oh, jag förväntade mig att det bara skulle vara det vanliga klippet. Man hör ju. Man hör knäcket. Alltså man hör att det går av och sätts ihop igen. Simpelt sätt att göra det på, men den är effektiv. Den är effektiv. Fick precis hem min merch. Den är otroligt bra. Jävlar, nice. Tack så mycket för att du köpte. Du vet. Och för er andra ute, så glöm inte att köpa merch. Länken finns i beskrivningen, eller så är det stamsite.nu. 69, let's go. Stamsite. Jag hittar ingen sådan site på Google. För er som inte vet så är det en ganska kul grej faktiskt, att just Stamsite kom från site. Alltså, det var en hemsida och mitt märke hette Stam. Så eftersom Stam var upptaget som domännamn så blev det Stamsite som domännamn. Och det är själva anledningen varför Stamsite-namnet kom till. Det här gör det ännu roligare för att det var bokstavligen en hemsida förut, men den finns inte längre. Så nu finns det ingen sådan site på Google. Jag på matteprovet be like 3 gånger 4 är 7. Wait. Wait, det är 7. Nej, wait. Nej, plus med det är 7. Ja, men då blev det rätt. Jag tänkte säga fel, men det blev... Alltså, helt gud, bara bokstaven bara tagit den biten och bara lagt upp den igen. Det behövdes ingen ändring. Det var perfekt som det var. Men jag älskar att det här faktiskt var genuint också. Jag trodde att jag hade rätt, för jag tänkte plus. Så, och då hade det varit 7, men det blev inte det, för jag sa gånger. Eller, han tänkte säga fel, men han trodde att han sa rätt. Men egentligen sa han fel, så alltså sa han rätt. Perfekt beskrivning. Det där är exakt så det fungerar. Viktigt budskap. Han åkte diagonalt upp till himlen. Marcus 2018. Let's go. Fin bild också. Marre 2010 throwback.
För alla vet ju att man hugger yxa med sand. Nice. Varför är det bild från liksom Reddit Chaos? Då är det en ny bild. Ny bild med ett gammalt meme. Bara jag som får som sjuk nostalgi av två skogshuggarliv. Träbock. Den vägrar ju fungera. Mm. Fan vad hög musiken är. Man hör ju inte oss. Jag kommer igen då. Lossna. Då hade vi såhär. Det var en toalettjävel. Nej alltså jag ville ha den toaletten. Vad fan finns det prov på? Bara svart skärmsvitt. Så snubben har lagt på den låten på själva footaget och jag antar att han har gjort det extra högt bara för att man inte ska höra den riktiga låten som är där. Men jag får också sjuk jävla nostalgi till det här spelet. Det spelet var typ ett av de första Roblox-spelen som jag tyckte faktiskt var riktigt bra. Och det är också helt sjukt över hur populär den serien var. Vi bokstavligen bara spelade in början till slut, helt oklippt och folk älskar det. Jag vet inte vad det var för magi i den jävla serien men... Det är helt sinnessjukt. Det går inte att göra så idag. En video måste typ klippas, annars är det typ kört. Inte jag heller. Är det någon som kan berätta hur man gör? Vet du man kollar på en stor nära? Nej. Nej, ja, jag har ingen aning heller. Vilken blev bäst? Okej, okay, det är ett S. Jag såg det bara så två gröna streck i början. Så det är ett S. Och den här, ja det där är mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Vad tycks? Fanart. Jag står i någon gas typ. Eller fog eller något. Jag håller en skateboard, jag har min merch på mig. Jag ser lite weird ut. Inte säker på om det är mer att jag ska ha slott med skateboarding. Eller om det här liksom är stilen som du bara gått över. För den här gubben. För jag ser ju ett sår. Förmodligen för att jag skatat. Men att mina ögon är väldigt annorlunda från varandra och att jag bara har ett ögonbryn är jag inte riktigt säker på varför. Alltså det ser bra ut, jag gillar den här grejen här uppe också. Det är liksom fel propositioner på saker och ting, men det ser inte dåligt ut. Alltså det är bra gjort liksom ändå. Gjorde den här slöjden, nice! Nu rättar jag märket på en kudde. Alltså hur fan fungerar trä, Marcus 2018? Jag börjar typ gråta i ögonen. Klockan är 7:50 på samma morgon som videon ska ut. Så det är nog det senaste jag någonsin spelat in den här Reddit Chaos. Men vad fan, man måste ju breaka records liksom. Lite sned logga, men jag är inte ett proffs. Tycker det ser skitbra ut. Jag tycker den här ser lite ut som den andra bilden gjorde. Att det är så här, ja det är liksom... lite snett och det är, den här biten är mindre tjocklek än vad den här är, men det ser typ ut som ett perspektiv liksom. Det ser ut som att det är meningen att det ska vara så på något sätt. Jag vet inte, jag tycker om den här. Jag tror du menar att klockan specifikt inte är i mitten av loggan, men jag typ stör mig inte på det heller, bara för att den är i mitten av den här fyrkanten, så det blir ändå på ett sätt i mitten liksom. Jag vet inte, det ser bra ut. Marre 2015. Hur kan man ens flyga så här långsamt? Det är snabbare att gå i luften. Det är fan nice. Första inlägget. Välkommen hit. När Imse Drimse Spindel gör en ny video och han ska äta upp Re-siren. En halv av 10 kanske. Så nu har jag tänkt testa Re-smin eller någonting sånt där. Ja, det var bra, det är bra. När föräldern säger att man ska städa rummet när man hade tänkt att kolla på Stamsite. Nej. Det är mitt på dagen, klockan är 18. Det är mitt på dagen, visst. Jag kommer sova till 18 efter jag har redigerat den här videon. Marmatikost. Åh, det här är jag exalterad över. Wait, det är 7. Nej, vänta, wait. Nej, 3 gånger 4. 3 gånger 4. 3 gånger 4 är 7. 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 Ja, det är bra, det är bra. Jag börjar känna av lite vilken av de där som var er favorit. Det här gillar jag, det är en meme om en video som ni skulle göra memes av. 3 gånger 4 är 7 eller 3 gånger 4 är 12.
Fast det är skrivet i fel dock. Här står det faktiskt 4x3. Måste säga fel svar. Jag såg inte ens den grejen. Det gjorde du fan bättre. Marreman. Åh, vilken superhjälte det måste vara. Versus Thanos. Stark. You're not the only one cursed with knowledge. Nej. 3x4 = 7. Wait, det är 7. Nej, vänta, wait. Nej, plus med det här är 7. Ja, men då blev det rätt. Nice. Ganska lika ändå. Här har vi en Roblox-frilla. Och min frilla. Let's go. Väldigt lik faktiskt. Cheap lens. Hela inne har. Ja. Innan kunde jag inte ens träffa ett hål. Och nu är hela inne. Vill du höra resten? Köp merch för minst 100 kronor. Hashtag expensive laugh. Du försökte göra expensive laugh. Okej. Jajamensan. Ja. Köp man merch så får man expensive laughs. När Mari Markusson går på stan. Köp merch. Köp merch. Jag på förra Reddit-kaos. Alltså just nu är det mer vanligt att vara en sub än inte. Jag fick ingen sub. Ja, alltså det finns några själar ute som hade riktigt otur. Men jag som väntar på att någon ska göra en expensive laugh. Ja du, kör merch. Senaste Minecraft snapshot-videon. Kebab-snurrning på en pizzeria. Alla förstår vad jag menar ifall jag säger så då. Och det är det det borde heta. Alltså vi borde bara döpa om den här grejen till en kebab-snurrning på en pizzeria. Jag gjorde den i somras och skaffade Reddit nu. Hoppas du gillar den. Så det är en flaska, eller en glasflaska. En glasburk. Säger man glasflaska till en sån här? Det känns av någon anledning fel just nu klockan 8 på natten. Jag tycker det ser skitbra ut. Fan, jag har aldrig fått fanart på det här sättet. Det är kul att se någonting nytt liksom med fanarten. Liksom. Danne, du behöver inte känna dig sämst. Du är bara dålig. 2015, fan, jag drog typ praktiskt taget samma skämt igen. Fan. Video timestamp i kommentarerna. Let's go. Danne, du behöver inte känna dig sämst. Du är bara dålig. Fy fan. Köp inte merch. I alla fall här. Fake merch-sida. Jag har sagt, vi har inga såna här merch-grejer. Vi har den här, som bara är mycket snyggare. Och bättre kvalitet. Så köp inte fake merch som den här. Fast jag känner mig typ nästan lite liksom ärad att någon skulle tycka att min merch var tillräckligt bra för att göra fake merch av. Så det är väl typ lite kul. Men köp inte härifrån. Köp inte från någon annan sida än stamsite.nu. Det är där min merch-shop är. Ingen annanstans. Tittar du verkligen på Arcane, Marcus? Marcus, jag har sett Arcane nu så jag kan allt om LOL. Jag kan Jinx. Jag kan Vi. Jag kan Clefairy. Jag som har spelat LOL länge. Alltså. Vilka kommer ihåg? Det känns som igår. Det är faktiskt kul för att de flesta som kollar på mina streams, by the way, varje fredag klockan 18.00 till 22.00. Men, länk finns i beskrivningen. På stream brukar vi ganska ofta faktiskt spela upp den här. Så just nu så är den faktiskt inte så himla nostalgi. För jag tror det var senaste fredagsstreamen, bokstavligen. Vi tog att spela upp den här så alla får nostalgi. Men jag kan tänka mig att många av er som kollar på den här videon kanske inte har hört den här på länge. Det var därför jag spelade upp den här nu. Så det är en jävligt nice melodi. Men i alla fall, det där var allting för idag. Tack så mycket för att du har kollat. Glöm inte tumme upp, prenumerera, bli member, köp merch. Wishlista spelet. Gå in på livestreams, bli subscriber där. Och det var nog allt. Ha det bra, hej då.